har vi då Peter ifrån Atomic. Har du lust att gå igenom era modeller lite kortfattat sådär? Absolut, ska jag göra det. Det som vi har valt ut här till Skidsport Bromma sortiment är ju då, om man tittar på Pro Classic, är ju då till den här första Vasaloppsåkarna eller de som ska åka hemma, träning, ha det som en träningsskida. De som inte vill ha det allra, allra bästa, men tillräckligt bra för att ändå fullfölja ett Vasalopp och marin. Om man ligger runt en 8-10 timmar så är den här modellen fantastiskt bra. Det man pratar om, det är mycket belagstyperna då vi har. Att det här ska klara ett Vasalopp. Och det är, vi använder ett belag som heter PTX 3000 då. Och det är fullt tillräckligt till ett Vasalopp. Det som är viktigt också i den här modellen, det är att det, för att vara en billig skida, det är väldigt lätt att hitta långa spann som är väldigt bra att ha till ett Vasalopp. Så att det är en av modellerna, Pro Classic, den finns även som en tjej, damvariant. Mycket design grej här till tjejerna, men annars är det samma typ av målgrupp och samma typ av spann alltså. Det är väl det. Det heter Aina Pro Classic. Ja, och om vi går vidare då på en lite mer avancerad modell. Ja, vart alltså hamnar vi då? De som är ute efter alltså lite vassare modellskida, de som har ett mål med Vasaloppet att åka lite fortare och så här va, så är det ju Vasa Racen till elitmotionären som vi tycker här då va. Då använder vi inte annan typ av belag, alltså samma belag som vi använder till racingskidorna, alltså våra toppatleter idag. Och det är alltså ett PTX 5000 belag, alltså det innebär att det är 5000 porer per kvadratcentimeter då. Mycket porer då som man vill tränga in med mycket balla. Den är också anpassad i spannet på modellen då, så att den går att styra lite längre än om vi går tillbaka till Pro Classicen. Ännu snäppet längre, lite högre så man får in ännu mer valla. Man kan använda den både som kall- och varmförarskida då. Och sen då betydligt lättare kärna än tävlingsskidan då va. Eller en Pro Classicen då va. Så att här får man väldigt mycket skida för pengarna. Men som sagt, det är ju spannet som är det viktiga som avgör. Och då har vi även en modell som heter World Cup. Ja. Vad har du att säga om den? Det här är ju vår nya World Cup-skida. Det är ju det atleterna åker på idag. De som vill åka riktigt fort på Vasaloppet, då är det ju ett alternativ för dem här idag då. Och då får man ju då absolut lättaste kärnan på marknaden då. Det är Normex-kärnan. Det ser ut som bikuppapper då, för att göra skidorna så lätt som möjligt. Man kan ha tre hårdheter i varje spann finns det då, va? Eller i varje längd så finns det tre hårdheter. Soft, medium och hard. Så man kan få den så exakt som möjligt då, skidan då. Så här är ju, men den kostar ju också 4 500 kronor, så att här ska man ju åka en hel del skidor. Det som är skillnad också då med spanntypet när man går ner till den här Vasa Racen är ju att det är lite mer distinktare spann kan man säga. Så det kräver lite mer av åkaren att få till den här. Men hittar man det till en motionär också så funkar det alldeles utmärkt även till motionären. Alltså. Så de som vill åka så fort som möjligt, då är det World Cup man ska välja. Tack så mycket! Tack ska du ha.